Ja, Marta, då har vi hunnit till Humlegården. Och här var det en humlegård på Linnés tid och det var en humlegård dessförinnan också. Och humle är ju en väldigt speciell växt. Den är tvåbyggare, det vill säga hornplanter och hanplanter är på olika Och det är egentligen bara hornplanterna man är intresserad av. Och man kan ju fråga sig, varför är humlen en så speciell växt? Det är ju den enda växten som faktiskt måste odlas av bönderna enligt lag. Enligt Kristoffers landslag på 1400-talets mitt. Och då så sades det, att den som inte har en humlegård vid vilken det växer humle vid 40 stänger, han böte. Så var det en bötesumma då. Men bötesumman skulle erläggas i humle, inte i pengar. Vilket ju verkar lite konstigt. Hur länge var det så då? Formellt var det så ända till 1800-talets mitt. Men det var nog ingen som brydde sig om det efter ett par hundra år. Däremot så kan man ju fråga sig varför det var så viktigt med humle. Och humlen har ju den egenskapen att den är väldigt desinficerande. Kottarna innehåller massor med kemiska ämnen, framförallt alfasyror. Och de där är starkt bakteriehämmande. Så humlen använder man för att få ölet att hålla. Med humle i ölet så kunde det hålla i månader. Utan humle så ruttnade det på ett par veckor. Så det var humlens viktigaste funktion. Men kan man säga att det användes som en läkeväxt också då? Ja, alltså hade du ett sår och så ville hämma bakterier så kunde du lägga om det med humleblad eller kottar eller vad du hade. Å andra sidan så använde man ju väldigt mycket växter som läkemedel. Men i det här fallet så funkar det faktiskt bakteriedödande. Sen är ju humlen bra därför att eftersom hornplantor är för sig, hornplantor för sig, så är det utmärkt att göra genetiska studier på det. Därför man var väldigt ointresserad av hanhumlen. Utan den humlen som var intressant, det var hornhumlen, för det var de som gjorde kottarna. Och helst skulle kottarna inte befruktas. Så att hade man en hanhumle i närheten så drog man upp den och kastade bort den, ändå upp den. Okej, men så det vi ser här nu är bara hornplantor? Det är bara hornplantor och det är olika kloner som det heter. Eftersom humlen förökades vegetativt så är det egentligen samma individ som man förökar hela tiden genom att ta rotskott. Så vi har humlekloner från Alunda, vi har humlekloner från Tierp och vi har en klon här från Linnés Hammarby som påstås ha varit hitsatt av Rutger Senander. Den store naturvårdaren, pionjären. Men varje sån här klon har ju olika egenskaper. Och det visade sig att det var Else-Marie Stresse som började det här projektet. Och hon har fortsatt och odlat fram kottar och samarbetat med mikrobryggerier och analyserat dem härsan och tvärsan. Och det konstateras att några av de här klonerna är jättebra som öltillsatsmedel även idag. Okej. Okay. Så det här, alltså de här kottarna som humlen får, de används? De skördas Sankt Bartolomeudagen. Mm. Och när är det? När är det? 24 augusti. Och sen, man får inte tjuvstarta va? Okej. Okay. Och sen så samlar man ihop kottarna och då tar man och klipper av de här väldigt höga rankorna. Mm. Och så tar man och river av kottarna. Och sen torkar man dem. Och de har man framförallt i ölet. Men man kan också göra sovkuddar av dem. Sömngivande. Och man kan ha dem till diverse mer eller mindre skumma läkemedel. På grund av det här kemiska innehållet. Men man ska vara lite försiktig för att humlen innehåller något östrogenliknande hormon. Så att förr i tiden när kvinnorna satt och rensade humle i veckor i sin linbasta så kunde de få problem med allt möjligt. Va? Okay. Så kallad humleplockerska sjukan. Mm.
Vi får hoppas att vår humle... Nej, jag tror inte någon risk om vi är utomhus och det är inte någon risk om vi har 40 plantor. Ja. Mm. Nej, det är det inte. Men här är det ju alltså fritt fram då när vi har humleskörden. Då inbjuds allmänheten och då kommer de hit. Dels folk som vill göra humlete, vilket är väldigt beskt och illasmakande men sömngivande. Och dels sådana som vill plocka kotta till sina mikrobryggerier som ölframställare. Mm, kul. Ja, det är kul. Mm. Och som sagt, det roligt är också att vi vet att den här humlestörarna som kommer från Småland och de här kuporna, de växer på samma ställe som de gjorde på Linnés tid. Även om han hade andra kloner. Mm. Förmodligen. Men... Var det lika stort? Nej, det var ännu större. Mm, det var ännu större? Ja, vi har 40 stänger här, men det var väl, det gick ytterligare så kanske det fanns 200-300 stänger på Linnés tid. Men det är ganska arbetskrävande så det är ganska skönt att det inte är med. Men var det en arbetsbörda liksom som prioriterades på gården? Jag tror det var så här. Eftersom man fick betala böter i humle så gjorde man byten med grannarna. Vissa bönder odlade ingen humle medan andra bönder specialiserade sig på humle. Och så bytte man. Så att de som inte hade någon humle kunde ändå leverera humle motsvarande 40 stänger. Och det vi har uppgifter från 1600-talet och humlegårdar på 8000 stänger i Västergötland. Och då hade man inte tid med mycket annat. Men hur ser humleproduktionen ut idag då? Ja, humle odlas nu kommersiellt på kontinenten, i England, i Kent framförallt och i USA, Australien. Men det är kanske 10 sorter man har, 10 kronor bara. Det som är vin, va? Det finns ett fåtal vindruvor som står för 90% av all produktion. Ja. Men ingen av de här kommersiella humleklonerna har någon som helst likhet med de här. Därför de här är unik gensammansättning som är anpassade faktiskt till vårt klimat. Mm. Så de hinner ju mogna i Sverige, även om de inte är maximalt effektiva i Tjeckien. Nej. Men de här är ju från lite olika platser då i Sverige. Ja. Är det någon klon som har varit mest liksom, alltså framgångsrik här på Hammarby? Den som öltillverkarna gillar mest, den kommer från Näs i Tierpssocken. Och den hittades mer eller mindre av en slump med hjälp av de äldre geometriska kartorna. Och den är uppdragen och på Julita drar man ju upp humleklonen nu och säljer. Och jag vet att i Västergötland och på några andra ställen så har man börjat med att föröka den här historiska humlen. Så att det här kan man säga var ett projekt som fick en tillämpning som var väldigt direkt. Ja, det är jättekul. Och där borta så hjälper Maria humlet att börja klättra på sina störar. Därför att i början så tar det lite tid innan de hitta rätt till stängerna. Och varför gör man det? Ja, det gör man av flera skäl. Dels därför de är väldigt sådär, vill gärna komma in på grannans mark. Och dels därför kommer de upp på stängerna så blir det luftigt, ljus, de blir solbelysta, det blir fina kottar. Mm, de är ju väldigt ljusälskande. De är ljusälskande, men de gillar inte vind så mycket så att det går inte så bra vid kusterna. Nej. Och sen vill de ha ordentligt med näring, ordentligt med vatten. Mm. Annars kan de växa på de mesta underlag. Okej. Okay. Och det har ju blivit lite av en hobby för folk att ha en humleplanta. Mm. För att göra egen öl. Ja, det är trevligt. Ja. Men då ska man inte ha en humle som säljs i vissa plantshoppar. Mm. Absolut inte. Och det finns nästan alltid möjlighet att gräva upp någon gammal hornhumle vid någon torpgrund eller så. Så gör det istället. Och vi får bara hoppas att det inte blir för mycket svamp. Det är den stora faran med humle. Okej, de är mottagliga för... Ja, vissa svampar. Och då har vi en annan svamp som heter Trichoderma som man kan spruta med en biologisk svamp och är det upptaget då så blir det inte angrepp av de andra svamparna. Mm, okej. Okay. Och det är ingenting som skadar växten? Nej, absolut inte. Det är rent biologiskt medel. Mm. Och vid första regn så regnar det i och för sig bort och så måste man göra om det.
Sen finns det ju då naturligtvis humlelöss och humlesjuka av alla möjliga sorter. Men peppa peppa så har det gått ganska bra här.